God jul, mina vänner. Vi har tagit oss igenom 24 avsnitt av en analyskalender. Och vilken härlig decembermånad vi har haft, fylld med aktieprat. Vi har gått igenom lönsamhet och hur man mäter omsättning och vad man betalar för den. Se till samtidigt så att skulderna inte är för höga och sen har vi förstorat ut bilden lite, kollat på lite tekniska indikatorer både för enskilda bolag och börsen i sin helhet och sen så funderat över ägande, fördjupat våra kunskaper i bokföringen och redovisningen som vi sen studerar som investerare. Vi har hunnit med en hel del och jag hoppas verkligen att det har varit lärorikt för dig. Men det fina här är ju att den här kunskapen, den kan du återkomma till och repetera. Hela den här analyskalendern den kommer att finnas här på Nordnets Youtube-kanal. så du kan gå tillbaka när du bara vill studera PEG-talet. Eller hur funkar det igen nu, den här RSI-indikatorn? Och vad var lite tips kring återköp versus utdelning? Så har du de klippen och mycket, mycket mer. Och sen, vill jag tacka för all den feedbacken som vi har fått under tiden. Ni är helt fantastiska, våra tittare, som hänger med oss och kommenterar och hjälper varandra i kommentarsfältet och besvarar varandra så att vi tillsammans blir lite bättre investerare. Vi vill ju försöka bygga det här communityt där vi alla kan hjälpas åt och bygga upp våra kunskaper. Och den här serien den hittar du som sagt och kan återkomma till. Men dela den gärna också med någon du känner som behöver komma igång. Du kanske själv kan plocka ut de delarna du tyckte var mest relevant och se till nu så att din vän, kollega, partner eller vem det nu än är, se till att kolla på dem där så att de också får kunskapen så du har någon att prata med där hemma. Ja, och sen kommer det komma en jädra massa mer. För nu ska vi snart in Inte bara ett nytt börsår, utan ett nytt börsdecennium. Så visst kommer vi hinna med här på YouTube-kanalen- att prata om allt möjligt och lite till när det kommer till börsen. Så var gärna med oss. Fortsätt följa oss på den här Youtube-kanalen och fortsätt kommentera vad det är du vill se mer av framöver så ser jag till att dra ihop lite sådana här miniserier. kanske inte blir 24 avsnitt, långt men det kanske blir ett gäng avsnitt som omfamnar ett ämne och försöker bre ut det där lite mer så vi verkligen hittar alla vinklar på det. Ja, så vi får helt enkelt vara med och forma. Du och jag tillsammans så ska vi bli lite bättre investerare. Det är åtminstone ambitionen. Nu så hoppas jag bara att du har en riktigt god jul och sen snart ett gott nytt börsår. Jag tackar för mig och tackar för att du har hängt med oss både under den här analyskalendern och under hela det här året. Och sen så ses vi igen på nästa år. Tack så mycket.